Välkommen hit. Ja, är du redo? Varsågod. Ja. Välkommen hit idag. Vi ska presentera ett arbete för upprustning utav våra två stora områden, Norrby och Hässleholmen. Och kring hur vi ska jobba med utveckling utav dessa områden. Och vi har ju haft som en utav våra viktigaste uppgifter under den här mandatperioden att jobba med integrationsfrågor. Och integrationsfrågor rymmer ju många olika aspekter. Det handlar naturligtvis om att se till att alla människor får arbete, att kunna skapa en mer jämlikare ekonomisk social struktur i samhället. Men det handlar också om att arbeta med den rent fysiska miljön. Och vi har bestämt oss när vi har resonerat om detta att vi kommer ta ett första grepp att koncentrera oss på den fysiska miljön på Hässleholmen och Norrby. Vad innebär det? Det innebär att vi kommer titta över byggelsestrukturen, alltså kring allting. Exempelvis Hässletorg, som är ett exempel där vi nu just nu befinner oss ut. Hur ska torgmiljön se ut i framtiden? Vilka idéer finns för förändring? Hur förverkligar vi de förändringarna? Hur ser det ut när det gäller boendemiljön på områden? Hur förändrar man detta? Kan man diskutera också delvis andra upplåtelseformer? Hur hanterar man trygghetsfrågorna? Ett sådant exempel, Kjell Claesson som tidigare var vice ordförande i kommundelsnämnden, pekade på en, bara för att ta ett vardagsnära exempel, en trasig lampa i en av gångtunnlarna som tog ett halvår här uppe att laga. Hur ser man till att man får en struktur som innebär att man ser de här områdena på ett annorlunda sätt. Allt detta ska vi jobba med i det här arbetet kring den fysiska miljön. Och vi har sagt att det ska vara ett brett arbete där många olika aktörer ska vara involverade i. Rent praktiskt kommer det gå tillväga på det sättet att det kommer vara en politisk styrgrupp bestående av representanter för kommunstyrelsen, för AB Bostäder som ju är dominerande i de här två områdena. Det kommer vara representant för stadsnämnderna, samhällsbyggnadsnämnden och för tekniska nämnden. Så att allt detta kommer vi involvera i den politiska styrgruppen. Det kommer vara en styrgrupp för Hässleholmen och en styrgrupp för Norrby. Och till den här styrgruppen så ska man naturligtvis koppla närboende i området, föreningar som är aktiva, olika experter som visar hur man har jobbat med den här typen av utveckling på andra ställen. I Göteborg exempelvis har bedrivit arbete av liknande karaktär. Så ambitionen är att man inom ett års tid kan komma fram ett förslag kring förändring och förbättring utav den fysiska strukturen på området som är ett led i det integrationsarbetet. Jag vet inte om Lennart som ju är dessutom också ordförande i stadsdelsnämnd Väst som ju kommer bli mycket väl involverad i Norrby, delen utav det här projektet kan säga också. Ja, jag har ju suttit med som vice ordförande i Norrby i 4 år också så jag känner ju området väldigt väl och borde ha varit också. Och vad man kan se borta på Norrby så behöver vi få lite annan, mer uppblandad befolkning för allas väl då. För vi har alla nationaliteter på vissa delar av Norrby. Det är segregerat inne på Norrby också kan säga. Men vissa områden så är svensken en bristvara. Och det är klart att ska man bli integrerad i det här samhället så är det bra om man träffar befolkningen som bor här eller kommer från ursprungligen. Vi har ju Norrbyskolan med i princip 100% invandrarbarn. Och det är härligt att hålla på sikt. Vi måste få en annan beboendestruktur. Och sen kommer ju Norrby, jag tänker att vi bygger ut Simons land och med Götalandsbanan som kommer förhoppningsvis inom en snar framtid. Så kommer Norrby bli oerhört attraktivt område. Jag tycker att det redan är väldigt attraktivt men det är ju massa fördomar om Norrby. Men jag vill säga att om man ser på Norrby med den initiativkraft som finns bland de som bor där uppe så finns det mängder av butiker, restauranger och verksamhet på Norrby. Där skiljer sig Norrby från Hässleholmen rätt markant. Det finns ett mycket livligare eller affärsliv borta på Norrby. Så där du går in och köper i lyxbutikerna på MK i Stockholm, där köper du för bråkdel av priset i butikerna på Norrby. Så ser det ut. De har ett väldigt brett utbud från alla världens länder i princip. Så att det borde redan idag vara en marknad för boråsarna i allmänhet. Men detta är inget nytt problem? Det är inget nytt problem, men sen behöver man rusta upp den fysiska miljön. Ja. För det ser lite skamfilat ut på vissa delar av Norrby. Det mesta ser bra ut, och bostäder håller bra nu. Men det finns en del andra fastigheter som kanske inte är lika bra. Jag skulle gärna se att man kunde få igång kanske bygga studentbostäder som man brukar. För att få in en annan kategori där. Och närheten till högskolan som kom på Simons land där senast, det talar ju väldigt mycket för det. Det borde vara väldigt attraktivt. Det skulle höja hela området.
Är det det ni har tänkt på här nu då, att det ska... Ja, det är mycket såna här idéer som vi ska försöka bolla i ett större sammanhang då, ihop med de som har kraft att göra något. Det är såna här idéer som vi har pratat om väldigt länge, men för ganska döva öron tidigare. Mm. Man kan säga att det finns också en del såna här djärva tankar som är säkert inte helt okontroversiella, men som ändå måste fundera på det. Hur förändrar man hela strukturen på sånt här område? Exempelvis så i vissa delar av Hästholmen, när man bor, så har man kanske en, upp till en 5, 6, 700 meter till en parkeringsplats eller till en busshållplats. Och de flesta av oss, som exempelvis om man köpt ett hus, skulle inte acceptera att man har 700 meter att ställa bilen från huset, utan man vill ha nära till detta. Det är naturligtvis en kontroversiell fråga att börja fundera på hur man också hanterar den typen av förändringar i ett område. Men det är någonting som vi ändå vill titta närmare på, hur kan man göra. Så att det här är ett oerhört brett arbete som ska bedrivas, som handlar om allting vad det gäller den fysiska miljön på Hästholmen och Norrby. Kommer ni att prata med folket som bor där också? Ja, så är tanken också, att det ska bedrivas med referensgrupper från de boende och de föreningar som är aktiva, och försöka hitta så många som möjliga för att få in tankar och idéer kring hur det arbetet ska bedrivas. Hur attraktivt är det att söka en lägenhet på Norrby då för gemene man? Det är väldigt attraktivt för vissa grupper. Det är många som söker sig aktivt till Norrby. Men det är väl svenskarna som har varit en bristvara på området. Och det är väl egentligen rätt märkligt med tanke på att det är ett område som ligger så centralt som Norrby gör. Och som har sådana kvaliteter. Det är bara att det finns tyvärr lite för mycket fördomar hos den gemene mannen. Kommer man väl in på området, så kommer man upptäcka att det är ett ganska fascinerande område egentligen. Tempot är kanske lite lägre än nere i stan. Alla springer inte. Det är en liten tråkig bakgrund. Det beror på att ganska många daglediga. Att vi inte har fått ut så många i arbete som vi önskar. Är inte det det stora problemet? Det är ett jättestort problem. Det måste vi också få ordning på. Vi måste komma till rätta med de segregerade skolorna. Det är ju A och O. Och det är ju ett jätteproblem som vi inte alltid kan hantera bara kommunalt. Det har ju med det med friskolor att göra, som segregerar till max. Och som gör att vi kommer få våra barn att gå i olika typer av skolor och inte träffas förrän i tonåren. Och det är för sent då för att få ett naturligt sammanhang. Det blir en massa konflikter då. Man kan säga att vi har väldigt mycket att jobba med. Det är egentligen ett oerhört stort område, hela den här integrationsfrågan. Samtidigt som det är också en del av problematiken att det är just så stort. Att man ibland när man har försökt att greppa detta, greppar över allting. Man försöker hantera alla delar, och alla delar är viktiga i sig. Men vi har sagt att ska det här arbetet vara framgångsrikt, så får man ta steg för steg. Och därför har vi sagt att den fysiska miljöns påverkan på den sociala samordningen på integration är det som vi börjar med att arbeta runt omkring. Så det här arbetet kommer handla om den fysiska miljön på Hästholmen och på Norrby.